Okej. Nu är det den här låten som jag... Till mina medpatienter på avdelning 10. Och som jag gjort de sista eller senaste åren. Så tillägnar den speciellt till tjejen. Som jag sjunger om i andra versen. Som för ganska många år sedan nu har fått lugn och ro. Thank you.
har blivit sviken gång på gång i alla år. Själv är jag ett fyllo som fick för mig att jag inte ville vara. Kvar på denna jorden, men någon hittar mig hängandes i snaran. Nu får jag medicin och terapi. Kanske blir jag hel någon gång. Men nu är jag trött. Jag slumrar i tonerna av denna sång. Thank you all.